Japp, höger 4 till vänster 4. Har vi 10 där? Ja. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start till höger 4. Till höger vänster 4 över krön Kings. 150. Vänster 4 över lyft 50. Vänster 4 över lyft 50. Ja. Höger 5 minus över krön 60. Höger 4 öppnar över krön 120. Det var nästa. Ja, det var nästa. Och vänster 4 80. Höger 4, 50 och vänster 2 plus i krön 40. Höger 4 plus 60 över litet krön, vänster 2 plus. Vänster 2 plus 80, litet krön 100. Vänster 4 till höger 3 plus, sten inne. Litet krön till vänster 4 plus 80. Pass upp, lyft ner över bro 200. Höger 5 minus till höger 5 minus över krön 100. Vänster 6 40. Vänster 3 minus 50, höger 5 minus till krön 60. Pass upp, vänster 4 plus omgående, höger rätt i vägskäl bakom lada 60. Vänster 4 över krön 180. Höger 5 över krön. Höger 5 över krön, nyper något över krön, förbi lada, öppnar och nyper. Litet krön 150. Pass upp, kort höger 2 minus i vägskäl, trångt. Vad är det här då? Nej, det blir längre bort. Kort höger 2 minus i vägskäl, trångt, där. Ja. Till krön 150. Vänster 2 plus, nyper och pass upp, nyper vänster 1, nyper 1 i vägskäl. Nyper 1 i vägskäl, ja. 50. Vänster 2 minus mellan lador till honol höger i vägskäl. Till honol höger i vägskäl. 60. Höger 680. Vänster 2 minus sten inner. Och höger 5 minus. Till vänster 5. Och höger 3. Plus över litet krön, sten inner. Höger 3 plus. Ja. 80. Höger 4 plus till krön 30 och vänster 2 plus nyper, sten inner. Ja. Till höger 4 minus. Till vänster 4 plus över krön, nyper något. Till höger 5 minus över krön, omgående vänster 2 nyper smalt. Omgående vänster 2 här. 80. Kort höger 4 över krön 100 och höger 5 minus öppnar och nyper till vänster 2 plus. Vänster 2 plus här snart. Ja. Där har jag. 80. Vänster 3 i vägskäl. Nyper över litet krön. En nyper över litet krön. 100. Ja. Litet krön. Varning. Varning 80. Höger 4 över smal bro 180. Höger 2 plus krön omgående, öppen höger 1 i vägskäl. Smalt också. Och vänster 5 minus till krön 150. Och vänster 4 över litet krön 50.
höger 5 minus 40 och vänster 2 sten inner. Vänster 2 sten inner. 60. Höger 2 minus till vänster 5 över litet krön. 50. Höger 5 över krön. Till vänster 5 minus. Till höger 5 över kinks. 300. Vänster 4 plus, träd ytter. Till pass upp höger 3 plus över krön. Till vänster 6. Till vänster 4, 60. Förbi vägskäl. Vänster 5 minus, 120. Höger 4 minus, sten inner. 80. Vänster 4 över litet krön, 150. Och höger 3 nyper över krön, 200. Öppen vänster 1 bakom lada till mål. Höger 3 nyper över krön, tror jag det var. Ja. Ja. 200 öppen vänster 1 bakom lada där. Ja. Till mål. Och vänster 2 här uppe.